Ahí está. Por izquierda. Josh, ta den här. Vill du inte blöda nästan färdig? Men det är alltid två. Det är bara en i mitten. Michael, fuß da, Michael, slach, slach, slach. Doch, Michael, up. So, ja. So. Komm ab! Ja, aber vorne. Erwin, hinter. Hinter. So, Benji. Le pegue, sin mi llamar. Viktor, kom ner lite! Gör det ut! Oliver, kom! Bra killar! Bra killar! Bra linje! Bra, vet du, Oliver, ut! Spela Oliver, så ja! Kom Oliver! Vi kan alltid börja om! Där ja! Johannes, stann! Kurt! Alex, lite över Alex! Visa kropp! Bra, Oliver, kom Max Brett! Michael, visa! Adrian, visa! Tryck upp laget, gå Alex! Upp Benji, Benji upp! Upp Adrian, gå Alex! Bravo!
gå! Abbas, kom hem! Abbas, kom hem! Hjälp till i mitten där nu, killar! Michael, krota! Bra, boll in i box! In i box, Anders! Vänta, kom, kom! Victor! Öppna upp Oliver, boxbrett! Alex, visa fötter! Ta det lugnt, Tacke, ta det lugnt! Ta det lugnt, gröna! Hjälp Julle! Ta han på.
Henrik! Bra Henrik! Vänd dig, kom igen nu, öppna upp på lite. Bra Fresco! Lugn till vänget! Joshua, gol! Brenda, Joshua! Brenda, Brenda, Brenda! Kom igen! Gabbe, kom! Melvin, Melvin! Se till de andra, lugn nu, lugn nu! Lugn och fin nu, se till allihopa nu! Håll boll i en lag, grabbar! Stressa inte! Michael, Benji, kom igen! Vi stressar runt överallt! Håll era positioner! Kom igen, Benji! Men nu jobbar! Snacka Julius! Melvin, du hjälper till där nere nu. Melvin! Stå upp! Stå upp! Johannes, Joshua och Alex, var på båda! Rör sig jobbar! Höger, höger, Joshua! Rör sig killar, Tjangi, rör sig killar! Adrian, halt pass, vänta då! Vincent, rör på dig! Vincent, kom igen nu! Jag behöver lite ont, jag måste köra till mig.
Behåll bollen. Adriana kallar. Det är inte nu hela trängen. Spela in där. Det är inte hela tiden. Det är inte hela tiden. Jobba, jobba här!
Här på den Ove. Killar, spela smart nu! Du har den över där också. Kurt! Bra,
sürüyor Oscar. Michael stanna där. Kuş. Kondre, Zaylo. Bro! Bro, kom Joshua, kom! Oliver, go! Bra, bra! Durter Joshua, durter Joshua, durter Joshua! Mycket bra, jag har det Joshua! Du har målen! Mycket bra! Mycket bra! Han är med, grabbar! Han är med! Michael på tårna! Adrian, nu du gör det, hopp, vilka sidor! Kurt, mot här, håll ett rattle! Oliver, eller Adrian, mot du gör det, hopp! Michael upp! Han du har offside, ställ dem i offside! Linje med bollen! Där ja!